kon. Med en brochure dit en soms uit van Siste Fiskar. Dan moet er in Nens, ze waren gewoon een vrouw voor ik en zo. Hopelijk ik hoe ze. Dan was het met Saturn Train et os. Als wel dat ik nog ooit toe. Dagen starta med att gå till Nausten. Hände fram Line Jan på slut. Där nästa äg igen, där är och ösa båten. Med året tak i grek och havet ut. Men du är lika Rolands norske kysten. Ja, olje söder lite fisk och få. Olje torn där växer vill på havet. Och stända röda rubåtar och sjåsvälkar. Oh.